Tjena, tjena! Det var dags igen. Avsnitt 20. Feed the Beast Ultimate. Ja, nu har det hänt som vanligt en hel del mellan avsnitten. Och wow, jag gjorde en litet badkar. Jag skojar bara. Jag fixade färdigt brallorna. Helt underbara. Kan springa fort mest. Däremot så kräver de ju 2 Iridium plates. Och det enda sättet jag för tillfället har att skapa iridium är via Ferrous ore. Men det går åt massor. I och med att jag haft kört ett quarry här och ett quarry där, så hade jag en och en halv stack ungefär. Det gav 2 plates. Så det jag också har gjort nu är att kört ett quarry där inne. Så att nu har jag lite färgstår till. Men det betyder att de här chestplate som Andreas och Pysen tipsade om, det kommer bli lite svårt. För att en chestplate, antar att den här ni menar, gravity chestplate, kräver, för mig det var ju många som helst, men nu kan jag titta dem. Där har vi en till exempel. Så det är minst 2, 3, 4. Han har klarat sig. 5, 6, 7, 8. Ja, nej, det funkar inte. Så den får vi bygga efter att vi har byggt en matter fabricator. För när vi börjar dra in lite UU, då kan vi få mycket iridium som helst. Så att den får vänta. Så att när det gäller rustningsspåret, då går vi lite på Roki Gaming, jag vet inte riktigt hur man vill att man ska uttala det, och kör Power Suits. Jag har förberett det där, det ska vi kika på sen. Men först ska jag bara kolla, jag ska visa en lite kul sideffekt som jag inte tänkte på innan. Och det är här, varje gång det skapas en miniko, en kalv, så kommer ut XP. Och då har jag stött dit sådana här Brains in jar. Jar in brain. Brain in jar. Så nu sparas de. Och jag kan ta tillvara på dem. Annars hade de ju bara försvunnit. Så det är ju riktigt surrätt. Så jag har ställt 2 stycken där. En i mitten. En där och 2 där. Så att nu om man behöver XP så finns det bara att gå och hämta. Helt suveränt. Jo. Men det vi ska sätta igång först är en filler. För som sagt, jag har gjort... Wow! Hoppa inte ut för kanten. Kan jag rilla dig? Jo. Jag har kört en till quarry. Varför är den där linjen blå? Den ska vara röd. Jo, för jag tänkte vi skulle fylla igen här med dirt, så att vi får ett fint gräsgolv, för här inne ska vi ha biodlingarna. Så det första vi gör, det är, vi kommer behöva ett massa jord. Så då ska vi använda den här preformatter. Så då tar vi, nu har redan gjort det i och för sig, man kan göra det en till. Man sätter en minneskapsel här, sen väljer man vilken sort pryl ska finnas i den här, för annars kan ju allting komma här. Men vi ska bara ha dirt. Okej. Okay. Men varför är det så smart då? Jo, för att nu när vi behöver en massa dirt, då kan vi använda den här, IO-port. Och istället för minnet till systemet, så kan vi köra systemet till minnet. Boink! Hade jag satt ett minnescell här, då tror jag att den hade bara tagit random stuff och bara skjutit in det. Men i och med att den här bara kan användas till dirt, så borde den bara ta dirt. Och eftersom minnet var så stort, så antar jag att jag fick precis all dirt som fanns. Ja, en kvar. Ja, den kan vara det. Så, då har vi dirt. Perfekt. Sen går vi tillbaka hit. Ja, just det, jag byggde en advanced jetpack också. Hur coolt det är. Så. Men, det verkar ha hänt någonting här med
Jag hade satt upp de här fina strålarna här. Men varför... Ah, det är för att det finns ingen där. Ouch. Fick jag en kristall i stjärten. Nu ska vi se. Jaha, okej. Okay. Har vi någon räckvidd här? Nej, det har vi inte. Vad jobbigt. Varför blev det så där? Jag tror jag hade förberett allting så otroligt bra. Vad heter de där då? Landmark heter de. Okej, okay. Ta tre stycken. Ska vi ta några sådana för säkerhets skull om vi skulle behöva. Så, för att använda en filler, det kanske ni redan vet, men för er som inte vet, så måste man, precis som ett quarry, måste man markera ut vart den ska fylla. Och då använder man såna här landmarks. Skillnaden är att fillen även kan man styra höjden. Eller ja, precis höjden. Så att först så sätter man ut vart ska den sätta all jord och i hur många lager. Men som jag vill ha golven i tre, alltså tre lager, så att man kan gömma kablar och grejer i, så har jag satt upp en till fyrkant här. Men av någon anledning så har den här försvunnit här. Boink. Så. Men det verkar inte hjälpa. Varför inte då? Grejen är att det ska bli rött runt hela, men det verkar inte riktigt köpa. Vad är det som har hänt då då? De är lite luriga de här grejerna, de funkar inte till 100%. Oh, miss. Så. Nej, funkar inte. Why? Why you no work? Jag får inte fatta den här borta kanske. Ja, här har vi ingen. Ska vi sätta dit den här då? Jag trodde inte att jag behövdes, men visst. Ska det vara på det viset så sätter vi den där då. Det jag har upptäckt med de här landmarks är att om man sätter dem på väggen så här så kommer de inte funka riktigt. Utan de ska helst stå så där. Det verkar inte hjälpa i alla fall. Här är konstigt. Det ska inte behövas det här, men okej, okay, vi kör. Sätter en jäkel där uppe också då. Den ska bort, och den ska bort. Och så ska vi ha... nej, inte där. En där. Nej. Det går inte bra för mig nu. Bort med det, så vi ser vad vi håller på med. Så här ska vi ha. Vi ska ha en på den nivån. Där ska jag sitta. Och så ska den till. Där ska jag sitta. Boink. Så, nu då. Funkar det? Nej. Huh. Det är ju konstigt. Why you no work? Ja, men det kanske fattar i alla fall. Ska vi prova? Vi provar. Vi slänger ner grejen här. Så får vi se vad som händer. Kaboom! No! No work. Oj. Jag är tillbaka den. Så, nu! Nej. Ja, just det. Det är för att jag ska ha den här uppe. Så. Det är på den övre man ska sätta fillen. Så då. Nu ska vi se. Ja, men det funkar. Då är det såna svart eller gulvita över hela. Perfekt. Vad bra. Då ska vi bara yta här så att vi får plats med allting. Det där behövs inte. Och då pajar jag den där. Ja, vi får se vad som händer. Den här. Skit också. Vi behöver en liten pryd till. Hallå, hoppa in i hålet. Vi behöver tegel. Vad heter det då? Brick, va? Där. Perfekt.
Så. Ah. Igen. Och då om man sätter i en cirkel så här, så kommer den göra väggar bara. Men tar man även den i mitten så gör den en solid fyllning. Här i behöver vi ju sand. Och jag hoppas nu att den här kan ta ur ett inventory som står bredvid. Jag är inte helt säker. Den här behöver ström för att fungera. Men den ska jag få alldeles strax. Så vi provar. Vi tar strömmen. Energy Tesseract. Där så. Boink. Så tar vi MJ Power. Receive. Och det händer ingenting. För den där är ingen ström. Rook. Doink. Det är fortfarande ingen ström. Okej. Okay. Ja, just det. Jag tappade bort den förra som jag hade. Så där gjorde jag någon gång och så försvann den. Så nu, jag vet inte hur mycket grejer jag förlorade som fanns i den. Säkert massa bra grejer. Om vi gör så här, vi drar den lite längre. Så där, så. För då kan vi nämligen slå igång den där. Så. Nu har vi ström. Och då kommer vi åt 15 000 dirt. Men händer ingenting. Det var muppigt. Okej. Okay. Då behöver vi mer grejer. Svårt att hitta. Då ska vi se. Då behöver vi antingen ett filter. Jag tittar, det hade vi ett faktiskt. Och så behöver vi en timer. För filter tar ju stackvis. Så att det kommer att funka lite bättre. Då ska jag ta bort den. Och så tar bort den. Så. Och så får vi se här. Oj. Så tar vi bort den där. Sen så tar vi bort den där. Så. Och så sätter vi den bredvid istället. Sätter vi den där. Och så sätter vi transpo-filtret menar jag. Där. Åh, fel håll såklart. Varför skulle någonting hamna åt rätt håll från början? Det måste sluta göra sådär. Nu ska vi se här. Vilket håll hamnar åt nu då? Ah, shit. Det lilla hålet är vid det korta strecket. Okej, då ska det lilla hålet vara åt det hållet. Nej. Fel. Så. Då ska det dra ur den kistan och in i den förhoppningsvis. Vi får se om det funkar. Vi behöver ström. Ström. Boink, boink. Så måste vi slå på strömmen också. Det här är lite irriterande. Boink. Ja, måste vara en timer. Då sätter vi timern här. Var har vi den då? Där har vi den. Kan vi sätta den där på? Kunde vi inte, varför inte då? Vad gör vi då? Nu gör vi så här och så tar vi och sätter den. Där. Fel. Sätter den. Där och så sätter vi timern. Där och så vrider vi på den. Nope. No luck. Okej, okay. Då får vi ta nästa försök då. Räknas det då inte den som en riktig kista? Är det det den försöker säga? Är det det den försöker säga? Då tar vi och gör så här istället. Bus. Vi tar en... vad är det vi ska ha? Vi ska ha en export. Tror jag. Eller måste vi ha såna här... inte ska vi behöva ha såna här? Tycker jag inte.
Är klar någon gång, eller? Oj. Den här behövs en hel del. Okej, men det gör vi så här då. Då väntar vi med det där. Så ska vi bara gå och testa en sak till här. Kan jag ha satt något fel håll faktiskt? Nej, det hjälper inte. Eller ingenting. Nej men, åh, det är ju för att den är tom. Ah, Jesus. Nu då. Nej. Jag vill inte. Ah, det kanske inte... Ah, shit. Det kanske inte går i sidan på den. Det kan vara så tråkigt. Då ska vi se, då får vi göra så här istället. Boink. Boink. Nej, det går inte. Filtret kommer hamna fel då. För filtret måste ju peka neråt. Så då kan vi ta den där. Då måste vi ha den. Så. Så måste vi ha. Och så ska vi ha timern. Jag verkar inte kunna dra ut dem här. Vilken skit! Kist jävel. Hopp, okej. Okay. Ger man det man har interfacen till förstås. Som måste vara däremellan. Okej, okay, då kan vi antingen... Ska vi se om bussen är klar. Japp, yep, exportbuss. Men vi tar med oss även ett interface om det är det vi behöver. Interface. Och så fanns det inget såklart. Ta 200 år och gör en sån också då. Får prova en sak i taget. Det ska inte vara lätt. Det blir inget roligt. Nej. Så. Då ska vi se. Då ska vi prova bussen då. Då sätter vi bussen där. Så behöver vi ett... Oh, kan vi använda den där tror jag. Snälla, säg att det går av. Ja. Så. Och... här ska vi ha... En sån. Upp. No luck. Det går alltså inte att göra så. Stacks och vajnups. Hepp, det var för lätt. Då behöver vi den här jäkla interfacet då. Hoppas att det är klart. Just där har vi det. Bra. Fan, har vi krångligare? Det är ju bara gått fortare på något annat sätt. Nej, det är inte lika roligt. Då ska vi se. Då gör vi så här. Då tar vi och... Aha. Pluggen där. Så, hur gör vi då? Vi tar bort den där. Så vi provar och sätta en interface emellan här först. Blank. Sen. Aha! Jo, kanske. Kanske inte funkar utan en kontrollenhet. Jag har inte riktigt vant mig vid... Nej, precis. Man kan inte göra så. Okej. Då skiter vi ut. Wow. Vad händer det? Varför råkar slå sönder den där? Åh, det är inte sant. Ah! Jag blir galen. Suck. Suck. Ja, okej. Okay. Jag fattar.
Nu gör vi om allting. Precis allt. Ja, först käkar vi lite så vi får blodsockernivån. Sen så tar vi en... Nej, sån hade jag redan. Så, och så ska vi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sådana. Så, går in hit igen. Gör vi om allting för 41 gången. Kapoink. Så. Vad ska vi se? Och nu markerar den där igång. Det var kul att se. Kunde inte få fastna sådär. Hatar den fastna sådär. Och då kan jag testa bort den. Snart. Vilken dag som helst kommer jag funka precis som jag vill. Oj. Så. Och så ska vi ha en röd. Så att vi kan se vart vi ska vara någonstans. Ouch. Snygg träff. Där ska vara en också. Så. Sätt den där. Ah. Varför var det så där? Ja, jag fattar ingenting. Så. Perfekt. Då. Kan det inte ha varit någon där förra gången? Ja, fixa på. Fixa till det bara. Jaha, den har ju fyllt ihop. Ja, just det. Där, och då ska vi ha... Precis, därför. Den har ju fyllt igen här. Så, här var det ju visserligen. Ja, skitsamma. Så. Så. Sitter allting ihop nu? Är det två linjer överallt? Två linjer. Två linjer, två linjer. Ja, perfekt. Nu kör vi. Nu gör vi om det. Då får vi göra lite manuellt den här gången istället. Då får vi göra det lite manuellt. Manuellt. Filler. Poink. Ser rätt ut. Så, så, så. What? Varför... Oh, no, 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 no. Vad är det? Varför funkar inte? Jo, nu funkar det. Den var lite slabbar. Okej, då börjar vi. Det manuella arbetet. Om jag hade tömt mitt inventory hade det varit lite smidigare, men... Vem vill vara smart när man kan vara dum? Skulle du kunna göra så här förstås? Boing. Boink, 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 boink. Så. Da-da-da-da-da-dum-dum. Vi timelapsar här, känns vi lite besvitt och sitter på allting.
För problemet är nämligen att den fastnar. Monsterna är i vägen. Slutar den funka. Nu har den fastnat. Nu är monster i vägen. Det gick åt en hel del sådär. Ja, det är klart. En rad är ju en stack. Eftersom den är ju 64 bred. Men nu har jag fastnat. Ja, vad är det nu för en jäkla djur? Sluta på det. Sluta på det. Ja, börjar ta sig. Tror du att det räcker hela vägen? Nej. Det gör det inte. Hur mycket hade jag innan? 11 000? 14 000? Så! En... Nej, då är det okej. Okay. Härligt! Fet krasch!